Nu har vi precis haft en pressträff om skärpta villkor för anhöriginvandring. Sverige brottas med stora problem med bristande integration och utanförskap. Och att skärpa kraven för anhöriginvandring är ett viktigt led i att minska invandringen, men också i att stärka integrationen. Med den här utredningen så vill vi se framförallt tre förändringar. För det första så vill vi strama åt reglerna för anhöriginvandring så att de inte är mer generösa än EU-rätten kräver. Det handlar om allt från försörjningskrav till begränsningar av möjligheterna att vara anknytningsperson och vilka som kan komma som anhöriga till Sverige. Vi vill för det andra utöka användningen av DNA-tester när någon påstår att det finns ett biologiskt släktskap. Och vi vill säkerställa så långt det är möjligt att en person som utvisats på grund av brott mot en familjemedlem inte senare kan komma tillbaka som anhöriginvandrare till den personen. Det här är viktiga förslag för att stärka integrationen.